Den närmar som jag knyter oss samman. Den är materia. Den är fiktiv. Den förkroppsligar. Den bebor oss. Den är indignerad. Den är lika verklig som den miljö vi definierar som vår. Den är vår uppbackning. Den är vår kropp. Utifrån tanken om att den omhuldar oss genom den data relationerna sinsemellan utgör. Den är en beskärmare. Hitsingen. Våra avgrundsläten. Den är andetagen vi har utbytt. Frukten vi delat. Den finns i attributen vi delar. Den ryms i våra händer när de håller varandra. Den är den svarta änden vi inflyvade med. Den symboliserar ett helvete som vi upplever, ser eller allierar oss med. Den är en plats. Ett eget rum. Ett rum bortom. Eller ett hon. Den förstår vår vägran. Vår illvilja. Våra känslomässiga utslag. Den vi känner. Den hörsammar. Den söndrar. Den kompromissar inte med sig själv. Den erkänner inte ljuset. Ljuset är ett flöde av falska hemmahöranden och krav och krypande längs pälshårens riktning.
Den erkänner inte. Dess inneboende aktiviteter, våra kroppar, våra sinnen. Dess vilja att inordna oss som dugliga, begripliga, lydande. Den erkänner inte gränsen. Den är natt. Den är vansinnig. Den är vår sammansmältning. Vårt enande, den smuts vi stampar. Den representerar den här idévärlden. Den gemensamhet vi delar i den här förbindelsen. Vi behöver inte uttala dens namn. Den är omedelbar. Den hörs i våra röster. Den lyfter våra oljud, bringar dem en fas. Cirkel. Vår dräkt, våra former, vårt språk, vårt kretslopp, våra vädjanden, vårt systerskap.